Hej, mitt namn är Tom Svensson. Jag är bevarandefotograf. Just nu befinner jag mig i Indien för att dokumentera bland annat tigrar. Jag tänkte kort bara visa idag en av de här redskapen som jag har med mig för att få bättre bilder. Och det är mitt enbensstativ ifrån Benro. Där jag faktiskt har på ett gimbalhuvud. Det här är det nya gimbalhuvudet G2C, alltså gjord av kolfiber eller karbon. Och för mig är det här en fantastiskt smidig kombination att ha. Så att det här är ett tips från mig till er. Att om ni inte kan släppa med ett trebenstativ, har åtminstone ett enbenstativ till de stora tunga objektiven. Där tycker jag personligen att det här gimbalhuvudet är perfekt. Nu ska jag ge mig ut och leta lite apor, tänkte jag. Ha det bra. Hej!